laget och få börja om. Olof Mård. Och sedan Mikael Dahlberg som får ett gratis läge. Mikael Dahlberg 1-0 Gävle. Ja, han får ett gratis läge då Anton Tinnerholm missbedömer den bollen. The very northern tip. Will he go home empty-handed? It's level in the tie. 3-0 on aggregate. And he's a chance for a fourth. And Geffler have scored again. We're not going to extra time. This will be settled in the 90 minutes. And Mikael Dahlberg... Slin kvitterade till 1-1. Efter att Jon Inge Höjland hade gjort 1-0 för Malmö. Då förstår ni svårigheterna. Lanto, kanske ändå en spelare som kan lösa upp det här. Det här gör han riktigt bra. Lundevall trixar med Ricardinho. Får också in inlägget och där kommer ju Dahlberg och det är kvitterat till 1-1. I karriären och sen dessutom, ja det har ni honom förresten. Och sen inte glömma bort Alexander Gern som hade det tufft i AIK, så kom han hit och så fick han sitta på bänken just därför att Oremo fanns här. Vi ska se vad som händer nu. Lanto, ja det är 2-0 Mikael Dahlberg och nu var det lossnat för Gävle. Lanto. Perrasp med inlägget mot Oremo. Mikael Dahlberg i ett bra läge men han får inte riktigt träff på den bollen. I första läget, men sedan så får man in bollen i alla fall i Gävle. Och nu är det kvitterat. Och Per Olsson sträcker armarna. Nu kan han skjuta Gävle till nytt allsvensk kontrakt. Här kommer Dahlberg i mål. Och då lyfter Pelle Olsson händerna. Så till sist. Här då, Dahlberg. Dahlberg i mål! Mikael Dahlberg gör mål på sin gamla klubb. Här kommer Dahlberg. Sätter den i säkert i mål till 1-0. Och Mikael Dahlberg gör 0-1. Ingen chans för Sandqvist som gick åt. Mål upp mot Stiller. Som inte når den där crossbollen. Gävle får spela lite som de trivs ganska bra med. Att ligga och lura. Här kommer Orlov. För 3-0 kan han ta sig förbi Jakob Johansson. Ja, han gör det. Och det är 3-0. Och Göteborgsspelarna vill att det ska vara offside i det där läget. Men Mikael Dahlberg. Siffror här på Olympia, men det är väl möjligen så att Gävle inte är det allra mest publiklockande laget. Andra sidan fortsätter Helsingborg att spela så här bra på hemmaplan så lär man ju locka med åskådare. Dahlberg, ja titta! Titta, titta! Mikael Dahlberg kom in. Hansson, mycket yta där ute, ja, där lagkaptenen David Bernhardsson kommer fram rusande av Christian Bergström emot sig. In med bollen i mitten, Olof och Dahlberg! Och en mycket viktig reducering inledningsvis efter lite drygt 3,5 minut spel. De på ett effektivt sätt luckrat upp Gävles försvarsspel gång efter annan under en 20 minuters period ungefär. Här kommer emellertid Gävle. Zachary Abdullahi, Dahlberg! Repliken kommer per omgående!